jag kan säga att när Halbo stannar så tappar ju jag och många andra förtroendet för projektet. Vi som bor här, vi vet ju det. Hallandsåsen är fantastisk. Men inbilla dig inte att att du kan komma hit och bestämma över henne. Där finns någon, alltså, det är något läckert över Hallandsåsen. Hon har ändå en egen vilja och det vet vi allihopa som har försökt nu bygga en tunnel. Det är faktiskt så att man i absolut tidigaste stadiet använder sig av mycket kompetenta konsulter. Som vid den tidpunkten gjorde omfattande och väldigt tydliga undersökningar om förhållandena. Så nej, jag är positivt inställd och glad om de lyckas med det här. För det har varit ett fruktansvärt svårt bygge. Så det är fascinerande att se vad duktiga de är. Tanken med invigningen är att det ska vara en fest. Både givetvis för de som varit med men också för hela trakten här. Så vi kommer bjuda in alla som bor i Båstad till, eller man kan bo var som helst, men allmänheten till en stor festlighet uppe vid de norra tunnelmynningarna på Båstadssidan. Härmed förklarar jag Hallandsåstunneln för invigd! Ja, ska man ha framgång med en sån dag, men då ska man nog se till att man är välklädd.